Forsberg, äntligen är det dags för seriestart. Vilka tankar rör sig i ditt huvud då? Ja, men det första som dyker upp är väl att vi tycker det är kul att ska börja spela matcher och mera frekvent komma igång med serien ger ju en annan rytm i både träningsvardag och matchvardag. Och det ser vi fram emot verkligen att få komma igång här och spela. Och det är många matcher nu som ska bockas av under ganska kort tid. Ja, vi har 10 matcher nu fram till den 31 oktober som ska genomföras. Så det kommer vara fullt race från början här. Så nu första turen vi spelar här nu, eller första veckan vi spelar här nu, så är det ju match lördag, onsdag, fredag, söndag. Så att det är ju 4 matcher från imorgon då som ska kapas av på 6-7 dagar då. När ni nu ställer laget på isen, vad kommer du och Johan ha för kravbild på laget? Är det seger som räknas i varje match? Eller? Ja, krav är väl ett ord som vi försöker undvika att använda. Men vi har ju förhoppningar på vårt lag. Och, vi känner väl, om man ska försöka sätta några ord på det, så känner vi väl vi att vi inte är slagna på förhand av något lag. Utan är vi bara liksom på vårt bästa så ska motståndarna verkligen få göra något bra för att slå oss. Va? Och det kommer ju såklart att ske. Men vi tror ju som sagt hårt på vårt lag och har stora förhoppningar på vårt lag. Va? Sen kravet som man kan vinkla in i det hela är väl att alla ska göra sitt bästa och yttersta och jobba hårt. Och det är väl ett krav som vi kan ha. Men där släpper vi väl kanske kravbilden. Om vi tar en riktig klyscha, en match i taget, Hanhals som sagt imorgon, vad är deras styrka och svagheter? Svårt att säga, jag har inte sett Hanhals så mycket och vi har inte heller haft någon video på deras matcher av olika skäl. Så att, men tidigare år så har det ju varit ett framåtlutat lag som har spelat med offensiv uppsida om man säger så. De har haft ganska mycket skickliga spelare i sitt lag. Frölunda juniorer som har varit i Frölundas organisation och är i Frölundas organisation och utbildade där. Och till de andra spelarna som har varit i Hanhals. Och positivt spel skulle jag vilja påstå har de stått för. Det har inte varit ett lag som har backat hem, utan man har haft pucken och man vill ha gjort något vettigt av det. Och det är möjligt vi får se ett samma Hanhals i år. Nu har man ju en ny tränare i år och det kan väl ändra deras spel. Men vi får väl se. Hur ser det ut i ert lag, truppen? Har ni alla tillgängliga? Ja, alla är tillgängliga idag. Och hoppas att de är det imorgon också när vi ska åka såklart. Va? Men just nu så är det alla tillgängliga och vi har full styrka. Häromdagen tränade ni med lite annan uppställning än den ni spelade med senast. Gjort lite rokader. Har du bestämt hur laget formeras? Ja, vi har ju tränat på ett sätt den här veckan. Och vi ämnar ju spela så imorgon också. Så att, vi har väl ganska klart för oss hur vi vill ha uppsättningen. Special teams, tränat på det nu på sista tiden? Ja, vi har gått igenom ett par varv här nu, 5-4 framförallt, och 4-5 då såklart. Som är de kanske mest spelande formerna i special teams. Men sen har vi också tittat lite grann på 5-3 och slipat på den lite, och även 6-5, 5-6. Ja, vi har gått igenom de här delarna som vi bör gå igenom. Vad krävs för att ni ska gå segrande ur matchen imorgon? Ja, det är som vanligt. Nu kan vi rabbla alla klyschor. Det är ju så det är. Va? Vi har en tuff bortamatch mot ett Hanhals som kommer att vara helt taggat. Och min erfarenhet är också att skillnaden mellan lagen i både SHL, Allsvenskan och även Division 1 är mindre tidigt på året än vad den är i januari, februari. Så att vi kommer få vara på vårt bästa på alla punkter för att vinna matchen, och vi ämnar också att vara det. Vi säger stort lycka till. Hoppas ni kommer hem 3 poäng i bagaget. Tack så mycket. Daniel Trucken Karlsson, ja, Törnros får vi lägga till. Seriestart. Vilka känslor får du då? Att det blir otroligt roligt. Lite pirr är det ju alltid inför en seriestart. Men det är kul att det ska dra igång. Längsta försäsongen någonsin? Ja, det kan man ju lugnt säga. Men under rådande situationer så är det bara att ta det. Hanhals, ja, du har ju mött dem många gånger. Vad krävs för att ni ska vinna?
Det krävs att vi spelar som vi har gjort på försäsongen. Stabilt försvarsspel och ett bra anfallsspel. Och får vara med på deras kontringar och allting som de är duktiga på. Det har varit en bra försäsong. Ni har släppt in väldigt få mål. Du har kamperat ihop med Tim Botén rätt mycket. Hur är det att ha honom vid sin sida? Jo, det känns bra. Vi har ju kört på hela försäsongen. Han har inte roterat direkt i backparen så här. Så att, vi har ju lärt känna varandra under försäsongens gång här nu och det kommer bara bli bättre och bättre. Är det svårt just när man får en ny backpartner att lära sig hur man agerar tillsammans på isen? Ja, det är alltid en lärlingsprocess med nya spelare och nya backpar. Men det gäller att snacka mycket med varandra och föra en dialog där ute så brukar det gå rätt bra. Din egen försäsong, hur ser du på den? Jag vet inte vad jag ska säga. Det är en försäsong som alla andra, men jag tror jag har gjort en helt okej försäsong faktiskt. Hittat mycket av spelet och sånt där, men mycket kan ju fortfarande bli bättre och det blir nog under säsongens gång så. Det är den trygga, defensiva, hårdföre trucken vi kommer få se. Ja, jag ska ju fortsätta med mitt spel som jag alltid har spelat och ska ju väl inte göra några nya utsvävningar. Vi säger stort lycka till. Hoppas det går bra uppe i Kungsbacka. Tack. Carl-Johan Sjögren, efter världens längsta försäsong är det äntligen dags. Vad känner du? Det ska bli jättekul att det drar igång. Det är det här vi har tränat för i 2 månader känns det som nu. Så det ska bli kul. Och försäsongen har ju varit riktigt bra tycker jag. Det är väl bara 2 matcher där ni har varit inte så bra men annars gått rent så att säga. Hur ser du själv? Nej, det har ju varit bra. Jag tycker att det har varit bra resultat bortsett från de här 2 matcherna då. Sen är det svårt försäsong, allt försäsong. Jag tycker vi har sett jättebra ut. Men det är nu det börjar räknas poäng så det är bara att vi fortsätter med det här. Men ni har varit spelat snålt bakåt och varit kreativa framåt. Det vill ni förstås fortsätta med? Ja, självklart. Jag tycker vi har fått en bra grund och så. Och stå på att vi började bygga stabilt bakåt och sen utveckla spelet framåt. Så det känns jättebra. Vi har både Ragge och Hjalmar som är 2 stabila utposter där bak också. Så det är kul att spela. Det känns stabilt och vi vet att gör vi vårt jobb så räcker det långt. Och du har ju fått lira med Kalle Olofsson och Viktor Omfors hela försäsongen. Och ni körde ju ihop i slutet på förra säsongen. Känns det bra? En bra kemi där? Ja, men det känns jättebra. Jag och Kalle har väl spelat ihop ända sedan han kom egentligen. Och sen anslöt Romis kring jul förra året. Så det känns bra att bygga vidare på den kedjan. Hanhals som sagt. Vad tror du blir nyckeln? Nyckeln är att köra hårt. Jobba ner dem. Det är väl det som är vår styrka. Inte tumma på någonting. Sen Hanals har blivit rätt uppskrivna inför säsongen. De kommer nog vara rätt vassa så jag har inte jättebra koll på laget så. Men vad jag har hört så har de mycket skickliga spelare så det blir nog en tuff match. Vi säger stort lycka till och hoppas ni kommer ut och kanske rent av en balja från Sjögren. Jag hoppas det. Tack så mycket.